Idag ska vi göra någonting som vi aldrig tidigare har gjort. Vi ska kolla på TikToks. Visste du att TikTok är det nya coola? TikTok är det nya Musical.ly, visste du det? Vi som är coola. Som ni vet. Mm. Vi måste ju hänga med i modsvängarna. Det måste vi ju. Och då tänkte vi ska kolla på TikToks idag. Ja, vi ska... Ska vi rata TikToks eller vad ska vi göra? Jag vet inte. Vilken hashtag ska man kolla på? Ta just det. Jag har ingen aning vad sånt här är. When you're spending every day on your own and here it goes. Ja, hon recreatade en gammal bild, såg du inte det? Jo, jag sa det. Ja, det var roligt. Jag tänkte då, 10 av 10 TikToks på den här. Kör vi vidare då? Ja, det kan vi göra. When you're spending every day on your own and here it goes, I'm just a kid. Det var ju så kul i och för sig. Ja. Men det var bara att det var tänt i någon liten. Jag tror du målade sig till en clown först eller någonting. Tänk att folk såg ut så där. Vi måste ju fan göra det för det. Har vi någon? Va? Kan inte du sjunga låten för mig så jag vet när jag ska ta kortet sen. When you spend every day on your own and here we go. Den är likadan. Den blev exakt likadan. Vi hatar så. Det här är en hund, det är roligt. En hund är skoj. Tell me how you hate me, erase me, erase me. Wish you never dated me. Lies, tell me lies, baby. Tell me how you hate me. Det här blir faktiskt kul. Jävlar vad du ska vara arg eller? Jaha, de gör CPR ju. Fan, han hittar henne inte alls. Han älskar ju henne. Jaha, okej, då var det inte kul. Nej. Och ni vill att vi ska göra en video när vi recreatar TikToks också så får ni säga det. Ja. För det här, nu ska vi bara kolla. Men vi kan också återskapa. Mm. Eftersom att vi är filmskapare. Ja, skulle du säga att de på TikTok är filmskapare? Ja. Men va? Det där är ju skitcoolt. Alltså, det där är ju skitcoolt. Jag fattar inte vad den har med låten. Hate me och så är hon såhär asbra. Ja. Det borde vara någon, så här, någon som typ slår eller någonting. Men alltså fattar de inte? Eller är det vi som inte fattar? Eller det vi som inte fattar? Ska man göra något bra liksom? Eller ska det vara relaterat till låten? Det måste ju vara något, att man gör något bra men så är det något... Jag fattar ingenting. Vad tror du? Ey, Macarena. Det är jag har sett den här. Är det här cringe? Det är Tiga som har gjort en låt och så vill han... Det är bara tjej som twerkar. Oj. Ja, oh, han har gjort den här. Nej, men han har gjort en remake. Ja, han har gjort den här. För snart blir det sexigt när Tiga sjunger. Vänta, är hon här över 18? Jag vet inte. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Hey Macarena. Hey Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Till och med trenden som jag trodde visste vad det var så visste jag inte vad det var. Oj. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Nu ska vi kolla, vad gör de? Det här kan vi recreata. Nej. Ska man komma ut för en grej eller? Hoppas den, nu kommer vi upp på stage. Hey Macarena, Macarena. Dalla tu cuerpo alegría Macarena. Det är någon som står och kollar i bakgrunden. Det är kul. Dalla tu cuerpo alegría Macarena. Hey Macarena. Hey Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Alltså, det där är inte staged överhuvudtaget. Såhär bara, oh, lol, I'm normally super shy, so I recorded my roommate's reaction to me doing this dance. Haha, she didn't know I had it in me. Lol. Alltså, kolla bara på henne, kolla på hennes reaktion i bakgrunden. Hur är det? Det här är ju staged 1000%. Åh, oh, det här är cringe. Det var inte ens cringe innan. Nu är det jobbigt. Okay guys, I'm actually really shy, but I'm gonna do this dance now and put it on the internet with my roommate's reaction because he don't know that I'm shy. And I'm so good. Ooh, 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 ooh.
Macarena. Shit. Skulle du kolla på TikTok på oss? Nej, men det där är animal abuse. Alltså, man måste kolla på TikTok. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Hey Macarena. Hey Macarena, Macarena, Macarena. Hey, put the chop on a nigga, turn him to a sprinter. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Nu går. Kolla ju vad det är. Men det här är challenge också, jag får inte. Ja, men det här har du väl sett den här challengen, va? Nej. Ska man lyfta en stol? Ja, tjejer kan göra det, men killar kan inte göra det. Lyfta en stol? Ja. Det kan man göra. Vill du testa? Ruben Macarena challenge. En. Två. Så. Aj. Sen lyfta upp den mot magen så mycket du kan. Och så ska du resa dig upp nu. Får jag röra fötterna? Nej, du måste ju stå stilla för det är så hela grejen. Aj! Vänta, nej, aj! Nej, jag tror inte det där. Gör aj, aj. Behöver du hjälp? Shit. Shit, klarar du det? Du klarar det nästan. Ska vi se hur lätt hon klarar det? Här kanske det var så skämt och sånt. Tills mitt hjärta går sönder. Oj, ska vi se på den? Det här kommer vara cringe. Det här är cringe. Vi kollar de här tre bara. Jag vågar inte kolla med den här nu. Jag gör vad som helst för dig. Jag ska älska. Alltså jag fattar, alltså jag ska vara helt ärlig, jag fattar inte. Sen står du och borstar tänderna och sen bara lite så här. Vad är det roligt eller vad? I'm a dominant. What does that mean? It means I want you to willingly surrender yourself to me. Why would I do that? Please me. Hur gammal är du? Det här är lite gulligt. Ja, men vad fan. Varför, alltså jag fattar inte, du är så här. Man lägger ut såna här grejer på TikTok. Det känns ju inte som det här är något att lägga ut det på. Man lägger ut det på typ story, typ Insta story. Ja, det där han i mössan, han är säkert rolig. Han är säkert. Det känns som nej. Okay. Och han är ju finsk. Alltså visst, det var lite coolt. Oj, jag hade inte klart. Han skulle vara gullig också. Men alltså, vad har det med den eller låten att göra? Eller har låten, jag trodde att låtarna skulle vara typ så här som Macarena, där ska man twerka till smärta går under, här ska man väl gå under. Det känns här som går att över, man vill ha någon roligare låt när man ska göra en back. Ja, då är drop the bass. Eller istället för, jag ska älska dig, hjärta går under. Jättedåligt. Deep thoughts. Det här kan vara bra, eller? Okej. Det här kan vara roligt. Nej, det här suger. Majspenis. Okej, det här är inte så fännande. Jag är mest turk. Turk. Iranier. Okej. Nej, hon är inget av dem. Hon är stolt kurd. Aha. Men alltså, jag fattar verkligen inte. Jag blir så ledsen. Eller så här. Okej, ska jag göra en sån? Du. Eibar. Och så står det norsk här. Du. Brr. Dansk. Du. Brr, finsk, ding, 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 stolt svensk, dun, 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 dun. Vad är det för ro? Det finns inget kul eller någonting med grejen. Men jag tror vi tror att TikTok ska vara kul, men det ska kanske bara vara tråkigt. Jaha. If you're fucking happy and you motherfucking know, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know, then you really motherfucking wanna motherfucking show it. If you're motherfucking happy and you motherfucking know, clap your motherfucking hands. Och ibland kissar jag i sängen. Det är du inte ensam om. Vet du vad? Nej. Ibland kissar jag i mamma och pappas säng. Gör du? Ja, utan att säga det. Du har druckit lite för mycket när du gick och la det. Ja. Klassiker. Alltså, det är så här, det är inte roligt. Eller? Eller är det bara jag som tycker det? Nej, alltså, fast...
Jag vet inte. Fast det här var ändå ett försök till att vara rolig liksom. Ja, men det är, inte det är ju bra. Ja, men det är inte roligt. Mycket slurkigt med den här drickan sen alltså. Nej, filma inte mig nu. Jag häller ut den äckliga drickan för fan. Bort med, bort. Alla som är födda dessa datum är skitsnygga 3.0. Har du så nu två andra såna här också? Okej, nu kör vi. Kommer såna här vi är snygga nu, kommer vi. Ja! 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 Ah! Jag är skitsnygg! Fan, yes! Det var snygg förr. Sa du hur snyggt? Ja, men ser du hur stort mitt nummer är, eller? Men ser du hon bara... Ser du hur stort mitt nummer är, eller? Ja, fast hon bara... för mig. Ja, men ser du hur stort mitt nummer är, eller? Ser du stort mitt nummer är, eller? Nummer Isaksson, 4%. Ska vi se ifall... Men ska vi se ifall hon har en till, Sandra? Men vad, hon har ju kille. Fuck! Nej! Fan också! Jävla skit! Du är en tjej, du. Fan! Ja, nej, nu drar vi ett helvete. Vi ska kolla på din flickväns TikTok. Ska vi? Ja, ska vi. Hon gjorde en TikTok till oss igår, det är den här. Okej, okay, nu kör vi. Hon för vi skulle kolla på POV, sa jag. Men vi gjorde aldrig det. Sorry. Hon sa att det skulle vara cringe. Åh, oh, nej! Ja, Ruben gick hem nu, eller jag fattar inte vad. Men tack för att ni har kollat. När vi får 1000 subscribers, då kommer Ruben tillbaka. På Instagram heter vi Ruben och Fille. När vi har fått 1000 subscribers så kommer Ruben tillbaka. Glöm inte det. Prenumerera. Hej då. Hej då.